då ska vi se. Då har vi en trumpet på den scenen. Det blåser små jävlar här. Ska vi se så att grejerna åker iväg. Detta är trattkantareller. I olika storlekar. Det var tydliga åsar på undersidan. Medans en rödgula ser ut som någon har tagit. Försökt med suddgummi på undersidan. Försökt sudda ut åsarna. Väldigt tydliga åsar. Järnvindlingar. Och så färgen kan skilja. Och mörkare. Det gör inte riktigt rättvisa. Den där blir väldigt brun. Den är lite ljusare. Oftast, just nu är det väldigt 5 kronor har jag siktat in på. Gamla 5 kronor. Ta bort. Lämna allt som är mindre än det. Även rödgula då. De rödgula är mycket känsligare för nu har de här varit av inte lika porösa längre. Medan de här knäpper av och den rödgula är nästan genomskinlig. Ljuset. Medans trattisen är